Hej! Hej, hej! Här är i en by på landet i Östergötland idag. Och jag heter Annika. Och jag heter Agneta. Just det. Och vi är systrar. Precis. Har ni som inte har sett på oss förut. Exakt. Och nu är det dags att plantera om våra mina Precis. Planter här. Ni ser att det är lite grönt här framför oss. Och vi sitter nu vid det som kallas för verkstaden, mitt emellan frysarna. Ja, precis. Jag har plockat fram det som vi behöver här. Jag hoppas att vi inte har glömt något. Ja, så det här är ju dina sådder då? Ja, det är mina sådder. Ja. Det är mest paprika och chili. Och sen är det lite kronärtskocka här också längst fram. Ja, de är större och finare än mina faktiskt. Ja, de är väldigt bra. Ja. Vad har du sått för någonting då? Ja, nu ska vi se här. Kronärtskockan, den heter tavor eller teivor eller hur det uttalas. Jag har skickat efter från Runebergs fröer. De har ju ekologiska fröer där. Mm. Och jag sådde 6 frön och de grodde allihopa. Ja, gjorde de. Och sen har jag paprika, en sort som heter Chocobell. Mm. Den ser ut så här. Mm. Och det var 5 frön i och det har grott 3. Ha. Ja. Har du haft den förut? Nej, den har jag aldrig haft. Så det är lite spännande att testa. Den är lite choko, lite chokladfärgad nästan. Ja, det är så. Den. Och, så. Och lite röd inuti. Då. Precis. Vi ser hur den blir. Det blir lite, vad heter det? Det ser ut som äggplanta och beskinfärg. Ja, precis. Och sen har jag sått chilipeppar, alban och padron. Och de är ju också för Runebergsfröer. Det är inget jag har testat förut så det är helt nytt. Och sen har jag tagit från paprika har jag tagit fram själv sen förra året. Och de har grott bra, både röd och gul spetspaprika. Mm. Är det. De är nästan bäst på gro. Ja, precis, många gånger. Och vill man ta från så här man färska som man har, de fröna gror direkt. Jaha, så det är väldigt. Så man behöver inte torka dem nej, och sådär? Nej, man kan så dem färska, vet du. Ja, och det kommer kanske på en vecka. Jaha, ja, de behöver. Och de är ju ljusgroende, så det ska man ju tänka på. Precis. Att man inte täcker dem i jorda. Mm. Just det. Mm. Jaha, vi får börja med någonting här. Ja, ja precis. Du har ju gjort i ordning också med lappar. Ja, lite krukor och grejer här. Ja, ja och lapparna. Då skriver jag upp så här på, sätter på ett sånt här underlägg. Ja. Och så tar jag sån här frystejp och så skriver jag på vad det är för något. Och sen sätter lappen på krukan då. Ja, det är bra att förbereda. Ja, så det är bra att göra innan. Ja. Jag brukar göra det med blommor och sånt också som jag har i växthuset då. Så smart. Tar jag ut det här. Och det är lätt att dra bort den här tejpen ifrån och flytta över. Och sen kan man ju faktiskt, när man planterar, om man behöver plantera om en gång till, kan man ju använda lappen en gång till. Det går att ta bort den att den fäster den. Ja, för det mesta brukar det funka. Ja. Det får ju inte vara liksom smutsigt kanske nej, på eller så det får där. Inte vara något jordigt där. Nej, så. Nej, men för det mesta går det. Ja, ja. Mm. Vi tar den där storleken kanske. Ja, ska vi ha det till chilin här eller? Vi kan inte ta den här först, röd spett. Då får du ha lite koll här då på vad det är för någonting. Precis. Jag pillar lite här med fingrarna. Och har också lite krukor. Det var ju rätt många röda spettpaprikor. Nu känner jag att de här är lite dammiga så jag får torka av dem lite. Ja, för i tiden i alla fall. Ja, precis. Inuti spelar inte så stor roll. Nej, det spelar ingen roll. Jag brukar vara duktig och dyska alla krukor. Jaha. Nu var det kanske lite... Ja, en del är någon, men det kan bli lite ändå så här när det ligger i växthuset. Det blir lite skräpigt. Lite så här. Så brukar jag lägga en liten papperslapp i botten så här över hålen. Ja. Tidningspapper, det multnar ju ner ganska fort. Ja, det gör vi. Så. Det är så bra att jag får hjälp med det här. Mm, det blir lite löpande band här nu då nästan. Ja, får vi se hur det kan bli. Ja, vi var ju ute lite grann här förut. Jag filmade lite på kroppen. Så Nadina har ju kommit längre än mina. Ja, fast det har blivit lite fler. Jag tror det var så väldigt kallt. Ja, jag tror att de kan bli där då. Att de blir lite medtagna. Ja, att de lägger sig ner lite och sådär. För det var ju inte regn som har gjort det där. Utan... Nej, det är det ju inte. Utan det var ju lite kallt och så lite snö har det ju kommit också. Ja, just det. Och snö tror jag egentligen inte är så farligt. Nej, för de kan ju titta upp genom snön. Ja, ja, visst. Ibland så att det... Men du har ju haft annat besök här i natt. Ja, hjortarna har varit inne och ätit upp mina tulpaner. Jag hade en rätt så stor samling med tulpaner och det var väl
ja, 10-15 centimeter höga säkert. Ja. Det syns inte ens att det har varit tulpaner. Nej, precis. De tog gnagde jäms med marken. Ja, det är helt sorgligt. Du har det besvärligt. Jag, ja, har ju inte, jag har ju lite rådjursbesök sådär. Ska du ha mer jord? Eller? Ja, jag brukar fylla upp det så fullt. Men de har inte, alltså jag har ju, man kan ju till rådjur kan man använda det här som heter Trichogarden. Ja. Det är någon flaska och så spär man ut det lite i vatten. Det är ju och något får ullfett eller något. Ja, där, precis. Och då påstås det då att rådjur inte gillar lukten av får. Ja, jag pratade med en annan, med en granne som bor lite längre bort här. Och de hade lite mer besvär med rådjur. Ja. Och han sa att det funkar bra på dem. Ja. Och jag sa, jag har testat på hjortarna och de bryr sig inte över det där. Vi har ju får i hagarna här runt omkring så de är ju så vana vi får. Ja, precis. Den går där lite längre bort på vintern så kan... Kan hjortarna ligga där ibland får den att äta insilage. Ligger där i disslar på fåren. Som om det vore tamboskap. Ja, så att de är ju nästan lite mer tama. Ja, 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 visst. De är ju det. För några år sedan, då var jag ju här och... Och den träbiten kan vi ta bort. Det var lite gruft där. Och det var ju så här, det var ju mitt på dagen eller mitt förmiddagen eller något. Jag skulle gå ut med hunden. Och då låg det liksom bara precis här i hörnet. En stor hjort med stor krona låg där och gisslade. Och jag kom med hunden, han brydde sig inte om hunden heller. Så jag fick göra en liten kringgående rörelse så att han skulle gå åt rätt håll. Så vi fick fösa ut han lite genom grinden sen då. Ja. Och vi har ju satt upp stort och högt staket och sådär. Men jag vet inte om de har några kryphål de kan ta sig in eller om de hade gått in innan vi stängde grinden. Ja, vi kom ju hem lite sent igår och det var mörkt och sådär. Då kan man ju inte gå... Du har koll här nu så jag tar rätt här. Ja, om du tar de som är där så är det ju med röd. Man kan ju inte... Det är ju lite... Även om ni har belysning ute så är det ju inte ljust i alla hörn av trädgården. Nej, och de bryr sig ju inte heller. Så att då måste man ju riktigt se dem och fösa ut dem då. Ja, precis. Ja, det är väl roligt med vilda djur, men man vill inte ha dem precis i trädgård. Nej, det vill man inte. Men jag såg att dina pioner har börjat att titta upp lite små kloppar. Ja, just det. Det är lite tidigt, tycker jag. Ja, det är ju mina favoriter, vet du. Det pratar jag om en annan gång. Precis. Det är ju roligt, de är ju så vackra. Ja. Och så hade jag lite julrosor och du kan ju fylla på lite mer om jag tar... Och det äter ju inte hjortarna, varken pioner eller nej. Julrosor, så jag får ju ha lite sådana där säkra. Säkra kosten och påskliljor och sånt. Ja, det äter de ju inte heller. Sådär, nu har vi jobbat hårt här och omskolat alla paprikor och chili. Mm. Det blev rätt många plantor. Det blev en hel del, jag tycker inte att man sår så många frön av varje. Det blir mycket. Och ändå lämnar vi några som var pyttesmå då, att de får växa lite till. Men nu har du lite pelargoner här också. Ja, det har jag. Så nu tänkte jag att vi skulle... Precis, vi får göra dem här. Ja. Klippte ju ner dem för ett tag sedan. Ja. Mina pelargoner. Just det. Och det blir ju massor med sticklingar, för jag har ju ganska många. Ja, har du räknat hur många du har? Nej, det har jag inte. Men jag hade såna här, köpte såna här plastglas. Ja. Och det var 40 glas i. Okej, men då har du flera. Så alla, då satte jag ju kanske 2-3 sticklingar i varje glas. Ja, just det. Ja. Mm. Ja, jag har ju mer än 40 och jag tog inte sticklar från riktigt alla heller. Så att, kanske 50-60 pelargoner. Ja, jag gissar bort. Ja. Men det är en del är dubblett kanske. Men... Ja, några. Men inte så många tror jag. Nej, det mesta är olika sorter. Ja. Så här, det här heter platinum, den här sorten. Den blir det orange blommor på. Och den blir ju väldigt storvuxen. Aha. Ja, det, jag tror det är en sån här som kallas paljepelargon. Ja, ja. Och det har ju blivit väldiga rötter. Jag brukar sätta de här i sån här plastglas och ha sån här kokosfiber. Mm. Men jag fick inte tag i någon i år så nu satt jag bara vatten. Så. Ja, det gick bra det med. Ja, det gick bra. De kommer ut från ett ställe allihopa här. Ja. En liten kvast. Precis. De är lite vita i kanten de här. Lite vit. Så de är inte så där brokiga som en del kan vara utan bara. Nej, det är kanten bara. Kanten där, precis. Vi kan ju lägga upp bilder sen på de olika pelargonerna så vi får se hur de ser ut när de blommar. Vi lägger in det liksom här efterhand. Ja,
Ja, det där blir nog en stor planta. Du ser det flera skott ut där. Ja, det kommer att hamna under jord här nu en litet. Men den kommer upp den också. Det gör det säkert. Mm. Det räcker nog så. Då har vi pelargonjord här i den här bitan. Ja, den har vi bytt ut det. Det har vi gjort. Det här var vanligt plantjord. Precis. Så. Ska vi visa något mer som vi kan ju har ta flera av de där. Vi tar de här igen. De här heter Steffens Bläcki. Mm. De har ganska mörka blad. Blommorna är enkla. Också lite svagt aprikosa kan jag väl säga att de är. Mm. De där är ju starkare i färgen. Mm. Jag tycker rätt mycket om det här. När man har dem ute så blir ju bladen ännu mörkare än vad de är nu då. Ja, just det. Mm. Så det är den. Och sen har jag... Här har jag, vad ska vi se, här är burken. Pink Happy Thought heter de här. Mm. Och det är ganska starkt rosa blommor på de här. Jag tycker de här är så fina och som har lite annorlunda blad också. Ja, de var faktiskt annorlunda. Ja. Det är som lite fjärilsmönster, om man ska säga, i bladen där. Så är det som lite gul limegrönt, det där ljusa då. Ja, det är det. Mm. Och det här är Frank Hedley, uttalas det va? Ja, Frank Hedley. Mm. Det är ju också en lite orange. Får vi spara sådana? Mm. Ja, den där är ju rosa. Ja, just det. Ja, det var de vi hade tog med. Men en del kom det rötter på väldigt fort. Och en del tar det ju längre tid innan det kommer ut rötter på. Så att det är lite olika. Mm. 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 Så att det kommer att bli många pelargoner här. Ja, var har du alla sen då? Ja, jag brukar ju... Alltså när det blir lite varmare så har jag ju ut dem i växthuset så de får växa på sig där. Mm. Det är ju rätt bra för det blir ju bra med ljus och så. Annars har jag ju lite extra belysning som de är under nu då. Ja, precis. Nu hade vi ingen lapp på den. Nej, men jag tar den här som är på... Då får jag skriva några fler lappar då. Nej, vi sätter den i varje eller vill ja, du ha... Ja, vi sätter den i varje. Ja. Ja, den där ska ju vara där borta då. Platinum på den där. Precis, jag läser den här. Ja, precis. Här har jag den här som jag kan skriva fler. Eftersom jag hade flera fickringar i varje sån där. Mm. Så måste jag göra lite fler. Just det. Men du hade köpt några nya i år också. Ja, jag har ju skickat efter. Jag tyckte jag såg det på telefonen att det hade kommit ett paket. Så det är mina nya pelargoner. Man kan aldrig få för många pelargoner. Ja, det är bara man har plats. Ja. Men sen på sommaren har jag dem ju ute. Ja. Och nu när jag har så mycket sticklingar så jag delar ut till mina barn. De tycker det är bra att jag kan få lite pelargoner av mig. Ja, just det. Och sen har vi ju en växtmarknad i kyrkan fram i början på maj. Mm. Och då kan man ju också skänka lite till det. Mm, och då går behållningen till Ukraina. Det är bra att kunna göra sånt. Det brukar vara väldigt populärt. Ja. Jag vet att vi fick sätta upp ett band så man inte ska kunna komma in tidigare där då. Jaha. Och det börjar stå kö utanför där. Det rusar alla in på en gång. Ja, det är kul när det är uppskattat. Ja, det är roligt. Efterfrågat. Ja. Det är det verkligen. Vi ser då vad du ska ta nu. Ska du ta det här? Jag fortsätter med de här tänkte jag. Ja just det, men då skriver jag fler sådana då. I någon månad. Ja, precis. Mm. Så vi är färdigt då. Mm. Jag köpte ju någon spaljepelagon nu som var rosa. Mm. Lite ljusare rosa. Så får vi se hur den är. Ska man då stötta upp dem som på en spaljé eller? Ja det kan man ju göra. Ja. Den här platinum hade jag förra året, hade jag den vid huset. Jag har en lite större kruka eller låda kan man säga. Mm. Men då stöter den sig lite mot väggen där. Så att, just det. Ja. Mm. Och då kan jag, annars kan de ju hänga ner där. Ett fint är med. Mm. Det är lite hur krukorna ser ut. Precis. Hur många sådana där var det? Var det? Jag har den här och en ja, till. Ja just det. Då skriver jag här. Ja, du brukar ju ha utanför här på entrén kan ja, man säga. Ja, på trappan. Jag har en ganska stor trappa. Massor med pelargoner. Ja, det är så härligt för de är så fina liksom
att det är olika färger gör ingenting. Jag tycker de är så fina tillsammans. Ja, ändå. Men det blir ju effektfullt. Ja, det gör det. Här har vi en sån. Så. Mm. Lite sån där. Jag tänkte precis när det är lite, men håller sig jorden lite på plats. Nu åker inte ut. Nej. Ja, vi får väl jobba vidare här med detta då. Så får vi återkomma när de blommar sen. Ja, det kan vi göra, för det är ju lite roligare då faktiskt. Då kan vi prata pelargoner in i detalj. Ja. De har dem ute i växthuset och de börjar blomma. Ja, precis. Det blir härligt när det blir ännu mer av år. Ja, man längtar ju efter värmen nu faktiskt. Ja, det gör man ju. Mm. Så har vi ju lite stickning också, men vi kanske... Vi tar och filmar det senare här och sätter ihop det här så får vi kanske inte sitta här ute i jorden när vi plockar fram stickningarna. Lite efter oss. Det är ju lite skräpigt. Precis. Så för oss så blir det lite paus och för er så blir det bara så. Precis. Vi ses igen. Ja, nu så har vi gjort en liten paus här och har satt oss med våra stickningar. Det är ju avkopplande och skönt att göra det. Verkligen. Ja. Det var lite mycket. Ja, vi kan säga att det är dagen efter här nu. Så att det var igår vi spelade in andra. Och så hade vi rätt mycket på programmet sen. Resten av dagen. Så idag är det lite mer avkopplande. Jaha, vad stickar du på nu då? Ja, jag håller på att sticka en topp. Jaha. Ja. Där ser du inte så länge. Jag kan visa en bild på den här. Det är ett mönster som är från stickat och sånt. Jaha. Så där är det. Som jag ska göra då. Vilket nummer? Det är nummer 2, 2021. Ja, just det. Är det. Ja. Mm. Det var fin. Det blir fin på mig, får vi se. Det blir det säkert. Ja. Det är ganska bra mönster tycker jag. Det är allt för svårt. Rätt mycket spits både upp till och så ner till. Ja, jag måste erkänna att jag har ju gjort upp till ärmhålen en gång förut. Jaha. Men så tyckte jag det var för stort. Ja, så kan det bli. Ja. Ibland så då repar jag upp alltihopa. Men nu använder jag lite tunnare stickor och sådär så att jag hoppas. För det blir ju väldigt töjbart alltså. Ja, när det är både avig och rätt. Ja, det här är ju bambu och bomull i det här garnet. Jaha. Så att, ja, vi får se. Kan inte jag ha det så får någon annan ta det. Ja, visst. Du har ju flickor som... Ja, det ordnar sig alltid. Många. Absolut. Ja, jag håller ju fortfarande på med Wishbone här nu då, den nummer 2. Så att jag har inte gjort så väldigt mycket sen senast. Jag har ju delat här nu, man ska göra lite fram och tillbaka då fram till ärmhålan där. Så att, ja, det är baka. Så jag har gjort... Lite där ser ni. Så där mycket har jag gjort då på bakstycket. Ja, just det. Och så stickar du likadant fram sen. Ja, precis. Ja. Gör jag då. Och då får du ett ärmhål där. Så nu ska jag ju titta lite mer och prova lite mer så att det inte blir för stort utan att det blir lite lagom. Just det, men plockar du upp masker sen till ärmarna eller? Ja. Ja, just det. Det gör man. Det är smidigt. Mm. Det är bra tycker jag. Ja, det är det. Och så gör man ju så lagom långa man vill ha. Ja, precis. Så att det blir nog inte klart till påsk så. Nej, då får du nog kämpa på väldigt. Ja, och det fick jag veta att jag ska jobba imorgon också, så jobba extra. Så att, men det här kan jag sitta med lite på jobbet, det funkar. Det är bra. Ja, det gör det. Ja. Absolut. Sen du har ju gjort en del klart, du. Ja. Du är mer flitig än mig. Ja, den här är ju en kofta. Som har legat ganska länge. Egentligen så skulle jag göra den till min dotter. Och jag stickade den, men sen när vi provade så var den för liten till henne. Så att, och då tänkte jag så ändrar jag den, då kommer inte garnet att räcka. Och det är ju alltid tråkigt att bara skicka efter mer garn. Jag köpte det här från Barntofta, det garnet. Så att då ändrade jag om lite och så har jag gjort den till mig istället. Så den är precis klar nu och har ju mönstret ser ut så här. Och jag måste väl säga att det här var lite mindre i storlekarna än en del andra. För det har stickat i XL och det brukar jag aldrig behöva göra till mig själv. Så det är ju väldigt olika hur mönstren är, tänker jag. Ja, det är det. Ja.
Så att, men det får ju jag en kofta, för jag gör en annan till henne. Precis. Det är ju roligt. Ja, absolut. Ja, ja. Mm. Och det var nog mohairgarn det där, va? Ja, Classic Mohair heter det. Ja, just det. Eller Mohair Classic. Mm. Jag vet inte om det finns någon annanstans, men det är ju de Bartofta garn och textil som har det här garnet. Och det finns ju olika färger. Mm. Och det syns ju på modellen att den är inte så... Nej, den är ju lite tajt. Ja, liksom att följer figuren. Det är det. Mm. Man får ju titta lite på bilder och sådär. Ja, man får ju göra det. Och ibland så står det ju på en del, står det ju om det står måtten, så ibland står det vad ens kroppsmått är, och ibland så står det vad måtten på plagget är. Ja. Ja. Så det är ju liksom olika storlekar. Ja, det är det. Och sen, det ja, men det blir väl bra den där. En härlig färg. Ja, tycker jag. Nu har du gjort lite små grejer med. Ja, jag har ju hållit på med mina restgarner. Jag gick ju igenom mina garner. Precis. Och då hittade jag handlingsvärmare som jag hade börjat på någon gång i tiden. Jag hade på med dem här. Så. Mm. Och de var nästan färdiga, så jag vet egentligen inte varför jag inte hade gjort dem klara. När jag var helt så. Mm. Men jag tyckte de var rätt fina. Så ser de ut. Mm. Precis. Mm. Och det här var ju lite roligt mönster, så då tänkte jag, nu ska jag göra lite, ta fram mina restgarner. Så här har jag stickat ett par, jag har inte sytt ihop dem än, som ska bli till ett barnbarn till en flicka. Och sen ska hennes bror få de här då, eller Saga är det som ska få dem som har varit med här. Ja, precis. Och de här ska hennes bror få då. Så det kan de ju få som en liten postpresent. Precis. Ja. Men det var kul, jag kanske gör några till. Ja, men jag har ju fler barnbarn. Så. Precis. Sånt kan man ju göra så länge man tycker det är roligt. Så. Ja, visst. Sen kan man tröttna. Ja, och det är ju lite räta varv så här som gör att det blir lite. Och det här garnet var ju lite längre rapporter på färgerna. Så därför var det ju så här randigt. Mm. Tycker jag var fint. För, och det här är ju mer korta avsnitt, eller vad ska jag säga, med olika färger. Då. Precis, det blir mer flammigt. Ja, då blir det flammigt. Så att det blir, beror ju precis på hur garnet är. Mm. Mm. Och det var ett mönster här som jag hittat i en tidning en gång i tiden. Mm. Klippt ut. Mm, det är från Svarta fåret faktiskt. Oh, mönstret. Ja, ja, det är det. Trendiga pulsvärmare. Mm. 3 timmar står det att det ska ta. Jag har inte kollat lång tid det tog. Ja, det är ju en kväll ungefär. Ja, precis. Och det går fort att sticka dem. Så. Det kan ju vara bra till våren nu när det inte är jättekallt, utan man behöver något litet på händerna. Ja. Det var bra när man kör bil, liksom, att man inte har, inte blir man får grepp. Ja, precis. Och så var någon som sa, ja, det är ju jättebra, då kan man ju hålla på med telefon också. Ja, just man tar det. Så här. Ja. För det går ju inte med vantar. Nej, det får man ju ta av. Precis. Mm. Ja. Sen hade du skickat efter vad som hade kommit. Ja, det har jag gjort också. Lite i den här färgen som du håller på med. Ja, just det. Du blir lite smittad. Ja, där. Jag ska göra en väst av det då. Ja, just det. Precis. Mm. I samma mönster som jag har gjort förut, den här som var lite ljuslila. Precis. Ja, jag har inte några färdiga planer än, men jag måste göra den här klar, tänker jag. Så, och jag har ju lite kommit igång och sytt lite igen nu då. Projektväskor och sånt. Så att om ni kollar på Instagram på Annikas textil, så finns det i alla fall ett par stycken som ligger ute där, och jag ska försöka hinna göra. Nu blir det ju inte så mycket imorgon då. Så att det blir inte så mycket som jag hade tänkt här i helgen. Men jag gör väl lite då och då när jag har lust, så syr jag lite grann också. Så att ni kan ju ha lite koll där om ni är intresserade. Så kanske jag kan visa upp någon gång också då det jag har gjort. Ja, just det. Men då så snart dags för förmiddagskaffe, va? Ja, det kan vi ta lite. Ja. Så får ni ha det så bra, så ses vi snart igen. Tack för att du tittade. Hej då. Hej då.